daughter. Stay a minute. Nedre plan, domino. Gateplan, domino. Non ho tutti gli istituti, no? Sì, ma to... Oh.
c'est le son existant. Jävlar vad liten den här var. Den här har kommit till efterhand. Så det försämrar jag fotocellerna. Orkar han ta oss upp på turen? Vad fan, det är ju 630 kilo sis. Jag kan se hur det är i konstruktionen här faktiskt. I panoramen. Det var nice. Det är ju sällan man kan göra det. Du bör sluta där nere, va? Samma styrsystem. Kolla här, Otis har ansvar för sån här. Jag gillar glastaket. Gör det.